På slovakiskor, hör du helt när jag slog på den, va? Det är någonting för dig att bita i. Oj, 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 oj. Nu jävlar Svante! Kan inte skicka fram den? Brudar, brudar, brudar! Kan jag se så att säga vilka namn som hör ihop med vilka bilder? Men det står Tafania här, det är väl en krydda det? Hon heter så. Jag väljer själv. Ni är fan, Karin! Silversjön för dina tankar. Men är det en dröm? Det som jag får utav dig. Tackar du! Jajamensan!